Det är väldigt lugnt på båten just nu. Vi är i Riga just nu. Vi har klivit av i Riga och åkt på en guidad tur, men vi är trötta på att gå runt här, så vi klär på båten igen. Knappen glappar, kolla. Vi var sex som har gått ut.
Så då säger vi. That's it.